Oj, det finns ju massa olika typer. Vad jag vet, någon kan vara längre. De kan vara små och smala. Vissa kan vara stora och tjocka. De kan liksom vara böjda åt alla olika håll. Det finns allt möjligt liksom. Alltså den perfekta snoppen, det var en bra fråga. Den ska liksom vara stor i typ idealet. Jag antar att den ska vara helst lång. Ja, men den ska väl vara stor. Jag har hört ofta att det är bättre. Det ses ju bättre att ju större man har, alltså ses ju bättre. Det är väl det folk strävar efter liksom. Kanske någon säger jag större än dig och jag större än dig. Så tänker man störst och bäst. Jag vet faktiskt inte varför man vill ha så stor snopp som möjligt. Killar kanske tror att tjejer gillar det eller något sånt. Om man kollar på gamla statyer till exempel, då var små snoppar idealet. Så det är varför det förändras liksom så. Men jag kan tänka mig att det har mycket med alltså porr att göra också. För där är liksom alla porrskådespelare stora snoppar och då blir det liksom idealet. Ja, ibland kanske kan låta som att det finns ett rätt sätt för snoppar att se ut på. Eller att störst är bäst. Men sanningen är ju att alla snoppar är olika. De kan vara långa, korta, smala, breda, raka eller snea. De kan ha mycket hår eller lite hår, olika färg och olika mycket förhud. Och alla varianter är precis lika bra. Många i min skola, till exempel på idrotten, när man bytt om, bara, ah, men hur lång har du liksom? Har du mätt den? Hur tjock är den? Ibland så kan man höra att folk skryter om att de har stora. Eller så är det folk som skojar om att de har stora eller mindre. Ja, det snackas ju om det, men det är inte så här seriöst snack, utan det är bara så här haha, typ, alltså det är bara så här på skoj eller vad man säger. Många säger ju typ jag har stor snopp bla bla bla. Då blir det så här då när en börjar då de säger nej, då har inte så där, sen han säger han har, sen det går runt så där. Vissa personer kanske hittar på. Jag tror det finns nog folk som ljuger. Ja, det jag är ganska säker på att folk ljuger om hur sin storlek. Det tror jag absolut folk gör. Alltså säkert ganska ofta. Lägger på en eller två centimeter eller någonting. Jag vet faktiskt inte varför man tycker att det är viktigt att ha den där stora snoppen. För att man vill vara bäst då. Eller ja, bäst. Eller vad man säger. Det kanske är för att man, ja men jag har störst, jag bestämmer liksom, jag är mäktigast. Man visar hur manlig man är. Men i själva verket är det ju inte så det är. Man kan vara lika mycket man som någon som har stor eller som någon som är liten. Själv så tycker jag om man snackar liksom, ja men jag har största snoppen i skolan liksom. Då kan jag tycka att den personen kanske är lite pinsam, att den kanske bara ljuger liksom. Det är nog många som någon gång funderar över storleken på sin snopp. En del jämför sig med andra i bilder eller filmer. Tänk på att du ser din egen uppifrån medan du oftast ser andras framifrån. Det kan göra att de ser större ut, fast de inte är det. Men hur mycket den pratas om storleken, som om den spelade någon roll, så vet vi ju att den inte gör det. Så försök att tycka om just din snopp som den är. Men såklart kan det kännas extra svårt när man till exempel är i ett omklädningsrum. Femman, sexan och så, det börjar bli så att jag behöver duscha. Så att jag tror delvis det var för att folk kom in på puberteten men vill inte visa upp så här, att man fått hår på snoppen eller sånt. Det kanske var lite pinsamt. Så det var liksom aldrig någon riktig jämförelse i skolan. De flesta var väldigt så här med handduken och så, inte ville vara så, var väldigt så här privat eller vad man säger. Så det var väldigt hemligt och så. Ja, men man är väl osäker. Jag tror att man inte visar sig för man vill inte visa så här, för andra i klassen. För det kanske är så här, det är obekvämt. När jag har varit med så har det inte jämfört någonting eller ja. Jag har inte pratat om det så mycket. Alltså om man pratar om snoppen sånt så pratar man mest hur mycket hår det har växt. Det man pratar inte hur stor den är oftast. Jag vet att jag och mina kompisar mätte en gång. Alltså så här själva. Och sen så skulle vi räkna medelvärdet på det hela. Ja, nej, det var inte så mycket snack utöver det. Snoppar är ju egentligen mycket som våra ansikten. Vi har ju inte ett ansikte eller en snopp som är det andra helt likt. Så försök tänka på det ifall du hamnar i en situation där du jämför dig med andra. Vi är alla lika olika.
Man ska inte skämmas över storleken eller någonting. Nej, du behöver inte skämmas. Det finns inget så här ska en snopp se ut. Man är lika mycket värd och lika mycket man som någon annan. Alla är speciella om man säger så. En snopp är en snopp och det är samma sak med människor. Alla ser olika ut, snoppar ser också olika ut. Det är inte storlek som spelar roll, det är hur man använder den. Det är vad jag har hört. Det var skumt när det började komma hår, för jag visste inte att det skulle komma hår. Så jag blev så här chockad. Det kom liksom bara väldigt så här, bara, hej liksom, här är jag. Det var ju lite så här skämmigt, för jag visste inte om de andra hade fått det liksom. Och då blir man så här, då vill jag inte prata om det.